dagens träningsvideoblogg tänkte jag visa en benövning som man kan göra hemma. För det var ju någon av er som bad om en sån i kommentarerna. Så den här är jättebra. Man har då någonting under hälarna. Jag har såna här plattor, men det går ju bra med telefonkataloger eller vad ni har hemma. Och fixet med det här då är att det tvingar en att lägga tyngden på hälarna och därmed ta bort tryck från knäna. Det är det som jag pratat om tidigare. Och just den här övningen då, det är som vanligt med benen. Ju bredare isär med benen, desto mer baksida. Desto närmare så här, desto mer framsida. Så vi börjar med baksidan. Ut med benen så. Så mycket, det beror lite på hur vig man är. Och sen så är det så här. Kan du gå runt här med kameran. Så kör jag med rak rygg så här. Och därför jag håller upp armarna. Försöker sikta på att liksom vara så rak som möjligt. Man vill nämligen se ut så här. Men det ska man inte göra. Så när jag kör klart dem, istället för vila då. Då kör jag de här lite närmare ihop med framsida. Så det blir ett supersätt. Kör samma sak. Här är det ännu svårare. Man vill luta framåt. Men försöker vara så rakt som möjligt. Mina raka armar hjälper mig att vara rak i ryggen. Så djupt och så att det bränner bra. Tyngden på hälarna. Skitbra övning för skitsäsongen. Kan ni göra hemma. All right, tja. Kör man om igen så.